Hallå och välkomna till en ny video. Jävligt kul att ha er här. Vi står ute för Max, det är Cornelis och Alfrik som är med. Och idag ska jag och Cornelis i alla fall, jag vet inte, vad ska du göra? Alltså jag tror jag kör också faktiskt. Alfrik kan hoppa på också. Vi ska i alla fall köra en sjuk challenge. Jag har gjort ganska många challenges på min kanal. Fast nu var det fan länge sedan. Det var ett tag sedan. Ja, senaste var 15k. 15 000 calorie challenge videon. Det var det senaste, det var typ i januari någon gång. Och idag är det dags för en till challenge. Jag och Cornelis ska i alla fall försöka 200 reps squat challenge. Vi ska försöka 20 sets och, alltså 10 reps 20 sets squats. Och vi kommer köra på, vad sa vi, 50% av vårt max. Exakt. Jag tar 150 kilo i squats, så jag kommer köra på 75 kilo squats och ska köra 200 reps på det. 200 gånger ska jag gå ner med 75 kilo. Får se hur det går. Jag vet inte, vad ska du köra på för vikt? Jag kommer köra 60 kilo. 60 kilo, 200 reps. Och eventuellt typ så här 45-50 för mig. Alltså det, jag har aldrig PR-at i mark eller bi. Jag kör bara så här typ 3 gånger 80 och såna grejer. Mest på så working sets, så att, ja, det är lite oklart för min del. Vi kommer få den sjukaste träningsverken ever i våra ben. Det är så jävla illa egentligen. Alltså, ja, det här är helt sjukt. Vi kommer inte kunna gå på veckor, månader, år. Ja. Vi ska i alla fall ut för Max. Vi tänkte beställa in lite burgare. Jag har inte käkat någon lunch. Så lite burgare, lite nuggets, kanske lite gott. Mm. Så vi har liksom lite mat i våran kagge så vi orkar. Lite energi liksom. Vi går in och beställer någonting. Och så får ni se vad vi käkar om en sekund. Så. Alltså jag käkade ju precis. Men skit. For the record, jag tryckte 4 kormebröd och gurkmajo innan jag kom hit. Så att... Men här är halloumi-salladen du snackar om. Grejen, vi säger inte halloumi egentligen. Det är bara att det vart en meme av någon jo, som... Vi gör det. Nej, man säger halloumi. Halloumi. Jo, det gör man. Halloumi. Vad sa du nu? Halloumi. Halloumi. Håll käft. Alltså, vad säger man på riktigt? Det är helt ärligt nu. Halloumi. Och alltså, ja. Oj, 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 det här. Alltså, en... grön burgare. Och en kyling. Nej, kompis. Vadå? Vad är det här? Är det något veganskt? Men vad tror du? Jag slänger. Ja, bra. Ja, den här. Åh, jävlar! Marig. What the fuck? Ja, den här såg ju lite nice ut. Den andra var helt okej, men det var ingen värsting. Den här ser dock mycket trevligare ut. Åkbetning börjar i kaggen innan skott. Nice. Det var ju dunder-PR i mark när vi käkade på... Kebabkungen. Ja, exakt. Får se om Max levererar samma nivå. Aj. Nu kör vi. Cykling fler alltså. All right, så jag kunde köra trappmaskin. Vi körde typ nästan 10 minuter. Vi brände några kalorier bara för att komma in i gamet lite varmare. Svettas lite. Som jag snackade om det i fett bra med uppvärmning innan. Gymmet stänger om 1 timme och 10 minuter, så vi måste dra igång typ nu. Jag har kört ett set bara med stången bara för att värma upp lite. Så jag funderar, ska jag smälla på 75 direkt? Nej, skötter du? Nej, jag tror måste köra snabbt och värma upp nu. Jag värmer upp snabbt. Jag kör typ ett set på kanske typ 50 kilo. Bara några reps. Kolla sen... cykelbyxor idag. Kolla cykelbyxor. Cykelbyxor. Så här ska jag köra idag. Så ja. Om någon blir lite hungrig kan vi bara äta funktion Elis. Vi bara draskar på en på benen. Ja. Men jag kör uppvärmningssätt så syns vi när det är dags med 75 kilo direkt. 20 reps, eller 200 reps mina, 20 sets. Jeff kör här, Korre, och så kör jag den där. Du vet, jag är så jävla stor, jag måste ha lite sån här pul. Ja, där är vi svårt. GLHF. Nu har jag kört ett set med 50 kilo här också. Och jag tänkte gå över till 75 kg direkt nu. Cornelis, du kör direkt alltså. Jag kör direkt. Jag har värmt upp på trappan nu. Och så stretchar jag och värmde upp alltså. Och gymmet sänger ganska snart så vi måste bara köra så snabbt som möjligt. Det är 60 kilo du kör? 60 kilo på stången just nu. Ja, all right. Då kör vi. GLHF. Så jag körde precis mitt första set på 60 kilo. Helt ärligt, det kändes fan tungt alltså. Okej, men här. Nu är det dags, 75 kilo första setet. Men härligt. Okej, hur känns det? Hur känns det? Alltså det är du. Det är fan tungt. Klarar jag det här alltså då förtjänar jag fan en kaka, en stor. Vi båda känner en kaka, förtjänar en kaka alltså. Ja, lätt. Alltså jävlar. 19 sets kvar. Nu kör vi. Två sig klara. Och det är fan jobbigt. Jag vill säga bara att 100 rep squat challenge, det är också en challenge. Lite vanligare. Vi skulle ha kört 100 först. Men vi valde att twista till det lite. Och köra 200. Och jag körde 100 rep squat challenge. Så kör man mellan 60 och 70% av sitt max.
Och vi kör 50% av vårt max nu på 200 reps. Vilket är väldigt mycket jobbigare än 60-70% max på 100 reps. Jag har typ klarat, vad fan är det? Jag körde i vintras. Då körde jag 10x10, 80... Eller, nej, 90 kilo mark. Och då har vi ett max typ 120. Och bara det, alltså man var ju helt död efter. Det var så här spyvarning. Och böj är ju 1000 gånger värre. Det är riktigt illa. Så det här är... Nej, fy fan, det är mycket muskler. Och när vi blir lite hungriga, med en liten godispåse här, med lite Rick och lite bars och lite grejer. De tog en varsin också innan, för de kände att de behövde. Kondera sig inne på set nummer 3. Ja, jag glider också in på 3. Alltså den här röven alltså. After the grass. Tredje setet. Man kommer in i rytmen alltså. Ja, ja. Fy fan vad du lökar redan. Alltså fan, ser du den här eller? Helt sjukt. Jag också lite lökar, men jag tror Corey... Mycket lökare med. Jag tänkte hoppa till tredje sättet nu på en gång. Jimmy sänger om en timme, så måste fan skynda oss. Det är alltid så när jag filmar. Jimmy sänger på sänga. Det är söndag, sänger 8. Klockan är typ 10:07 tror jag. Nu kör jag set nummer 3. Let's go. Mm. 30 reps klart. 170 kvar. Fy fan. Okej, okay, sådär. Jag vet inte om ni ser det, men jag lökar. Som att, jag vet inte vad alltså, jag har sprungit cardio typ såhär 7 år eller någonting. Jag, på armarna och allting. Men i alla fall, jag gjorde precis klart mitt fjärde set. Så nu ska vi fortsätta vidare. Jag med, förutom att jag är helt svart för Karo står i stolen. Nu kommer jag in. Wow. Okay, ja. Ja, men nej. Det går bra än så länge. Ja, jo det gör väl. Det går bra för dig. Det går bra för dig så alltså. Jag och Samuel sen. Ja, du får kvar en fjärde igen. Jag vet. Jag ska dra min fjärde eller femte nu. Ja. Och vi har klockat in på typ under 10 minuter. Så vi ligger rätt bra till. Man, alltså egentligen ska man ligga på typ 15 minuter per 5 reps. Ja. Om vi ska sitta på en timme, men det är bättre att man var med och vila i slutet. Har du den där? Jag bara fan nu som håller på med min rygg. Det är så jävla skönt. Ja, oh, jävlar. Vad det är nu. Den här var här. Den står på helt rätt ställe alltså. Så fan, ser du det här? Det är helt sjukt, helt sjukt. Du måste hämta papper. Ja, du har klart en femtedel, eller en fjärdedel. Det är bra. Det är fan fett bra. Ja, precis. Rullar in på femte setet. Oh ja. Ja, jag borde rulla in på mitt femte också eftersom de är redan klara. Jag ligger lite efter. Så vi kör direkt. Rick Flaren. Bra. Fint. Hur kändes det? Det känns bra boys. Lite jobbigt kanske behöver bli. Men en fjärdedel är klart. Så jag har kört 50 reps nu. Alla vi har kört 50 reps. Så 150 reps kvar. Om vi klarar det här, vad ska vi då? Det borde bli en så här. Vi firar med tårtan. Jag har faktiskt tårta hemma. Och lite VM-final på det. Eller så gör vi som Fredde när han firar. Då går vi vegan i 2 veckor. Jag vet inte om jag sa det, men målet är att vi ska ta det här under en timme. Eller det är väl typ det själva challengen går ut på. Jag har inte kollat så mycket på andra YouTube-kanaler när de har kört den här challengen. Men jag tyckte att alltså att göra under timmen är en bra challenge. Eller det är väl bra. Det har varit ganska perfekt. För när vi kom in på gymmet så stängde det om en timme och en kvart. Och vi började köra typ så här. 5 i hel. Så 1 timme och 5 minuter ungefär har vi på oss. Så om vi klarar det innan gymmet stänger så har vi klarat det liksom. Så jag tycker det blir bra. Nu kör jag mitt sjätte set i alla fall. Så let's go. Det har varit många som har klagat med att bara Sampe, du visar aldrig dina legs. Man får aldrig se hur dina ben ser ut och bara du skippar legs och grejer. Så det kändes så här. Då passar det bra att köra en challenge på just ben. 200 reps, det passar fan jävligt bra. Så nu kan jag inte säga någonting. De här ligger och håller på att fjanta sig på golvet. Jag vet inte. Det är en lite rolig grej. PT kan vara så vidareutbildad i trigger point. Det står så här.
PT nivå 3 och typ så här vidareutbildad i trigger point. Mamma, vänta du. Och det är såna här. Och ska man vara vidareutbildad i kettlebells också. Det är både John går utbildningen. Ja, verkligen. Vidareutbildning i cardio. All right, jag börjar känna lite benen nu. Jag tror långbyxorna ryker. Typ nu alltså. Ja, så vad händer här då? Jag tar bara en liten paus. Här i hörnan. Oj. Ja. Fy fan. Vad skönt att lägga sig ner. Jag... På de här? Ja. Jag har kört 7 set, så snart hälften. Snart hälften. Tror du att vi kommer klara det? På riktigt, jag tror det. Jag tror fan också det, helt ärligt nu. Det jag är rädd för, det är bara tiden. Det är sant. Så vi borde typ köra nu direkt. Ja, kom igen. Nu börjar det bli tungt. Som fan. Hur många reps har vi kört? 90. Ja. 90 reps. All right. Vi klarar det. Gymmet stänger om 32 minuter typ. Jag drog en LC med bra då. Fan, inte fattade det. Hälften är klart. 100 reps kvar bara. Bara 100 reps kvar. När du säger det sådär, 100 reps kvar, då låter det inte så jävla nice. Att om man tänker hur... Tänker vi gjort 50%. Likea videon nu, kommentera i kommentarsfältet nu. Pausa videon och skriv i kommentarerna om ni tror att vi kommer klara det. Och om ni tror att jag kommer klara det, men inte dem. Skriv, jag tror att bara Samuel kommer klara det, eller sånt där. Eller tvärtom, om ni kanske tror att de klarar det, men inte jag. Kör vi. Det är jobbigt. Alltså jag tror, är man relativt snabb i repsen, ja, så är det lugnt. Det är nog lugnt, va? Precis. Eller ja. Fy fan, vi hinner typ bara så här 2-3 minuter vila nu mellan setsen. 9 set kvar. 90 reps kvar. Jag gjorde 110. Ja, ja. Fan, jag druck så mycket vatten alltså. Det är typ jobbigt för kaggen nu. Oj. Då är det 8 kvar. Ja. På typ 20 minuter. Åh fan. Jävlar. Det kommer vi på prick 20 minuter. Om någon egentligen undrar varför snackar om quality content hela tiden. Då är det sånt som det här är. Det här är quality content. Jag torskar ju alla mina challenge jag kör hela tiden. 15K-grejen var den första grejen jag klarade typ. Helt ärligt på min kanal. Så att klara en till challenge, det tackar inte ni till. Här har vi ett djur som krigar. Och du har kört 13 en gång. Kolla hans lakar. Han är på axeln. Det här är helt sjukt. Riktigt kämpare, riktigt kämpare. Alltså, det här är fan jobbigt alltså. About to leave. Already packing, come with me. I'm not really asking. We'll get away to a place where we need. 17 minuter kvar. 7 set kvar. Det är fan möjligt. About to see the world in action. What we can be. Life with no distractions. Cornelius Alpsikas 5 set kvar. Jag har 6. Nu kör mitt 6:e. This is what we waited for. Take my hand, we'll make it somehow. Skulle kunna spela allt vatten alltså. Den där jäveln, han vill verkligen klara det. Han ska gå in på sitt 16:e. Nej, vad blir det? Jo. 16:e set nu. Han är sjuk. Han är sjuk. Men han är inte nätig, ska ni veta. Han är visst nätig, jag bara skojar.
Hur många kör du? 4 sets kvar. Du kör alltså 10 reps. Det där var 10. Fy fan. Såg du snabbare och flög upp eller? Ja, det var fan bra alltså. I'm done living life with the lights out. Skrik så alltså. Åh oh, fy fan. 17 sets har jag kört nu. 170 reps. Det här är inte okej. Okay. Var är vi nära? Jag är inte med i leken längre. Jag har 3 sets kvar. De har 2. Bara gör det här. Jag kommer köra legs på ett år. Alltså. Jag skiter i det. Jag kommer köra legs imorgon tror jag. Ja. Gör det, då får du en pengar med. Now looking back. Eyes on the freeway. Bonnie and Clyde. A classic cliche. We're on the run. This is what we waited. Fy fan alltså. Ett kvar alltså. Det här trodde jag aldrig. Jag trodde aldrig där. Jag tror vi skulle klara typ så här 13 set kanske. Alltså inte mer. Gymmet stänger om 5 minuter. Okay, jag har 2 set kvar, de har 1 set kvar. Faktisk system, sista låten. Ja, nu blir det fan faktisk system. Ni som vet, ni vet. Här har vi riktiga. Ja. 4 5 6 7 8 kom igen nu. Tryck. Sista kvar. Ett kvar. Tryck. Snyggt. Är du klar? Ja, Korre, din tur. Nej, han är ett sätt svar. Men Korre, sista går lite in nu. 191, 192, 193, 194, 195. Fem till, Korre, kör! 197, jag backar för annars träffar stången mig. Oh my god. Kom igen! Tryck! Kom igen nu bara. 2 till! Tryck! 1 till! Sista då! 2 till. Ja, 2 till. Oh, jävlar! 199! Och så går vi upp på... Tryck! Oh. Snyggt! Oj! Långa. Fy fan. Hej Korre. Åh fy fan, vad det kreti. Korre ge mig den. Känns hans arm, känns på hans armar. Jag vet, jag har high-fivet här. Det är fram svett här på dig. Let's hit the last one för mig då. Fy. 5. 6. En, två, tre, en till nu. Jävlar vad djup. Oj. Jävlar vad skönt. Jag kör direkt. 201 squats, vad händer? Vad sa du? 201. Och vad var det? Nej, jag orkade inte räkna det på boffe. Kom igen nu. Tryck. 2. 3. 4. Bra. 3. 5. 3. 6. 3. 7. 3. 8. Kom igen, 2 till. Då har jag. Och så sista nu. Oj. Let's go boys. Fy fan. Vi är fan kings. Vi är kings. Riktiga kings. Vi alla här. Vi är fan kings alltså. Taggat. Stängde exakt nu. Ja, nu måste vi typ 2 minuter sen. Jävlar, det här ser man bra lök alltså.
Oh fuck, alltså. Vänta, jag måste få in löken på ryggen alltså. Jävlar! Oh my fucking god, jag bet honom snabbt någon. All right, jag är ute på gymmet och fan, är vi nöjda eller? Jag är fan nöjd. Jag är fan fett nöjd. Alltså jag trodde aldrig vi skulle klara det. Jag trodde 130 reps typ, någonstans runt där. Sen... Ja, 140. Det var jävligt tungt där vid 90, runt 100. Ja, det blev väldigt, väldigt jobbigt. Men om ni vill får ni inte gärna testa det här. Och det ni ska köra är då 50% av ert max. Så tar ni till exempel 100 kilo i squats, då ska du köra 50 kilo. Så ska du köra 200 reps på det. Och ska du försöka ta det under en timme. Eller du får max en timme på det, 60 minuter du tar det på. Vi körde fan exakt på en timme nu. Det var verkligen exakt, för vi började köra en timme när gymmet stängde. Och gymmet stängde nu när vi gick ut, så ja. Jag är jävligt nöjd i alla fall. Om du diggar video, glöm inte att lämna en like. Prenumerera kanalen med nya. Glöm inte att följa mig på Instagram också, Santa V2. Jag lägger en follow där, så når vi 100k snart kanske, ingen aning. Det kommer upp lite gymbilder, lite stories och allt med det. Så håll utkik där. Kommentera någon annan challenge vi kan göra. Det kan vara inom gym eller typ mat också. Vem vet? Det skulle vara nice. 20 000 kalorier kanske? Oh. Vem vet? Kanske? Kanske sommar? Kanske? Folk har sagt det. Eller andra challenges. Kommentera down below så ska vi försöka se till att göra någonting nu när sommaren har börjat glida in. Så får ni ha fett bra. Så hörs vi i nästa video. Ciao!